Hej och välkomna till AHA. Jag heter Elise Grosse och modererar dagens seminarium. Och med mig har jag ju såklart min sidekick Ulf Dävesjö som är hållbarhet- och innovationschef på Akademiska Hus. Ulf, varför ska ni överhuvudtaget hålla på med det här AHA-seminariet? Vad är vitsen med det här? Tycker du att det var för nyss vi hade det förra? Nej, verkligen inte. Men i alla fall, vi kanske har nya lyssnare här idag. Varför ska de komma och vara med oss här idag? Man ska vara med på AHA-seminariet för att vara med och dela kunskap, dela inspiration tillsammans med oss, med våra kunder, med våra partners. Och förhoppningsvis föra en dialog om vår gemensamma utveckling. Dialog, det gillar jag. Så därför så, ni som är bakom era egna skärmar, använd chattfunktionen och var med oss i den här dialogen. Annars så kommer ju jag och Ulf att pick your brain, så att säga, när vi får våra härliga presentatörer. Och med oss idag så har vi gör en internationell utblick kring innovationens roll i en hållbar omstart. Varför har ni valt det temat, Ulf? Ja, men precis. Detta är ju tredje delen i en serie nu där vi pratar om digitaliseringen och digitaliseringen i campussammanhang och hur det är en möjliggörare för att nå våra klimatmål till exempel. Och vi har ju tittat i de tidigare två seminarierna här kring campus här i Sverige och kring tekniken, kring den digitala tvillingen. Och då är det ju, passar det ju alldeles utmärkt tycker jag att zooma ut och låta oss inspireras av vad som händer på annat håll i världen. Precis. Så idag så kommer vi få besök av två riktiga rockstars inom artificial intelligence och robotics och sensorteknik. Och vi kommer också få besök av Anita Aspegren som är vd för IQ Samhällsbyggnad. Och som ni märker så är ju AHA-seminariet idag på eftermiddagen. Och det är därför att det har varit årsstämma på förmiddagen. Och med oss direkt därifrån så har vi Kerstin Lindberg Göransson, vd på Akademiska Hus, och Anitra Sten. Givet era diskussioner på stämman och den övergripande rubriken som vi har här kring digitaliseringen av campus, vad skulle du säga, Kerstin, är de mest viktiga frågorna att ta tag i nu framåt? Jag tycker att ni redan har varit inne på det, för och faktiskt också under de två första seminarierna som vi har haft i den här serien. För att om vi ska lyckas ta tag i våra gemensamma ansvar när det gäller klimatavtryck på allvar, så tror jag att innovation och digitalisering spelar en väldigt avgörande roll. Och vi har ju pratat om det under några tidigare tillfällen, att det kan då handla om att vi med hjälp av sensorer får en bättre bild av hur våra miljöer faktiskt används. Och att vi också utifrån det kan göra rätt justeringar så att vi och prioriteringar i det befintliga beståndet. Så jag tycker vi har varit inne på de frågorna förut. Rätt justeringar och rätt prioriteringar. Det är ju såklart väldigt bra att kunna göra det och känna trygghet när man gör sådana val. Särskilt i vår komplexa värld. Men om man då reflekterar kring sensorer och digitala tvillingar. Hur upplever du att samarbetet mellan de olika universiteten och lärosätena har funkat i de här frågorna? Jag tycker nog att det känns som att vi har en väldigt bred samsyn här, och vi har, alltså om man då tittar på våra olika utgångspunkter och roller, så har vi väldigt stora förutsättningar att göra skillnad tillsammans. Och vi har ju förmånen då att ha kunder med väldigt bred och stor expertkunskap. Och det är ju som Sveriges bästa forskare som inom en rad olika ämnen har i sin arbetsplats i våra fastigheter. Och sen har det kommit olika långt på olika lärosäten och naturligtvis olika skäl. Men kan vi hitta ytterligare samarbeten och gemensamma forsknings- och innovationsprojekt, så tror jag att vi kan uppnå något riktigt, riktigt bra. Jag tycker redan att under de två seminarier som har varit, det finns tydliga tecken på det. Ja, det är kanske något som Ulf tar med sig, att skapa ännu mer interaktion kring alla de här smarta forskarna och fastighetsutvecklarna som finns kanske med oss här idag på AHA-seminariet. Vi har ju också Anitra Sten med oss. Ni har ju haft årsstämma idag, Anitra. Förra årets årsstämma så hade ju pandemin precis slagit till. Det vore jätteintressant att höra dig reflektera lite över året som varit. Det har verkligen varit ett annorlunda år. Och det tror jag vi alla känner, oavsett vad vi har för uppdrag och roller i olika verksamheter. Så har det varit både ett utmanande år på
många sätt. Och jag brukar säga att det är ett av de stora fördelarna med att vara ordförande i styrelsen i Akademiska Hus, det är att man har möjligheten att få komma ut och faktiskt besöka campus, olika campus under verksamhetsåret. Det är någonting som vi inte alls har kunnat göra den här gången i det här året. Och det kan man verkligen sakna, för det jag tycker är det mest fantastiska när man kommer ut på ett campus, det är detta myller av människor, unga människor som finns överallt, som sitter i dialog med varandra och pratar och pluggar och träffas på olika sätt. Och idag när man går runt på ett campus så är det väldigt tyst och stilla. Så jag tror att det fysiska mötet, hur viktigt det är för kreativa processer, så det har vi verkligen fått en tankeställare över. Ja, det är ju jätteintressant att höra. Jag och Ulf pratade precis det där, att man saknar att vara i ett rum fullt med människor och känna trycket från många. Men vad skulle du säga om ni blickar framåt? Och för er som fastighetsbolag, vad ser ni då? Vårt uppdrag är ju att ge lärosätena rätt förutsättningar i sin verksamhet. Och vi har en vision för Akademiska Hus som också förpliktigar i den delen. Vi vill ju vara med och stärka Sverige som kunskapsnation. Och för att lyckas med det så måste vi också ha en dialog med våra hyresgäster och kunder. Och det är ju, det ställs ju särskilda krav på det när vi har så stora förändringar som sker i högskolornas och universitetens verksamhet. Då kan man ju reflektera över det utifrån så att säga, den seminarieserie vi har haft och har det sista i dag. Och jag tycker att den här seminarieserien runt digitalisering har varit väldigt värdefull. Både som så att säga, kunskapsgivare men också som bas för framtida dialog mellan oss och lärosätena. Om hur vi ska fortsätta att utveckla lärandemiljöer, en effektiv lokal utnyttjande och så vidare. Så jag tycker det här är väldigt positivt och med de här seminarierna. Och jag tror verkligen att det kommer att stimulera den fortsatta dialogen mellan oss och lärosätena. Ja, tack Anitra och Kerstin, och som ni hör så finns det en uppmaning där bakom orden dialog. Använd chatten så ska jag göra mitt bästa här från studion att bolla upp era frågor. Men nu ska vi faktiskt byta språk till engelska, because with us today we have what the students call a rockstar, an academic rockstar at Örebro University. So welcome Amy Lutfi, who is a professor in information technology at University of Örebro. So Amy, if you're with us now, I know that you're an expert within artificial intelligence, AI, robotics and sensors, and how to make those sensors work for us in a smart way. You're also responsible for the AI Sweden Node research project, so please, can you let us know a little bit what's going on behind the scenes of your everyday work? Yes, I'm very happy to. So thank you so much for having me here today. I'm going to start by sharing my screen and give you a little bit of a view of not only what's going on in Sweden, which is extremely exciting in terms of Sweden building up what we call an ecosystem for research and development in AI. But also, I'd like to start by giving just a little bit of information about what is the role of AI, particularly as what we call a future enabler. And, you know, thank you very much for the introduction. You summarized my background quickly. I have this passion and interest both for artificial intelligence and robotics, and that basically means I like using AI on real machines and getting those machines to do something, hopefully in the service of humans. And I came into Sweden about, it was almost 20 years ago now from Canada. And I actually came to Örebro as my first stop to do an exchange from Canada. And I have to say, I mean, Sweden is a fantastic country to do development. And as the
previous speaker said, it is a knowledge-based society, and that's something to be, I think, really proud of. And part of that knowledge is, of course, what's happening. What are the latest trends and at the forefronts of AI development? And I'd like to kind of start my presentation by giving you this overview of what is happening in AI and what AI really is. Also, the previous speaker very wisely said digitalization is so important. And in fact, if you think about what we've experienced now with the pandemic, digitalization has been our plan B. I mean, where would we be without digitalization? But the truth is that as we become more and more digitalized, as we produce more and more data, we need to find clever and innovative ways to handle all of this data that is being produced and to find smart ways to use this data in order to have better decision support and have better processes. And AI is really the key to all of this. So AI, for me, is very much inevitable. The more digitalized we become, the more necessary AI is. And as a result, we can say two things about AI. The first is that it is definitely going to be one of the leading economic drivers of our time. And we see, in fact, we're almost in a new space race. Who could be the best at AI? But the other thing that's important to remember about AI is that it is a general purpose technology. It's a bit like optics in the sense that AI is not just for industry. AI really can be pervasive in every corner and every aspect of life. And this means that we have to be very, very attentive to how we develop AI so that we're developing the right kind of AI and don't have negative consequences as a result of the technology. Now, AI, I think many of you who is listening today have already heard about it, and we know that it works in a lot of different types of applications. One application where AI works really well is dealing with images, so pictures. And where we see AI being used today is, of course, in speeding up, for example, medical annotations. So you take a scan, if it's a mammography, for example, you could actually get an AI to annotate and identify things in the image alongside of the doctor. And what we see it with AI, aside from the application, is that it starts to change the way business models work. So if we take the field of medicine, instead now of imaging always being at the hospital, we can now empower individuals to have an app on their phone, take pictures of skin lesions, and do that identification from home. Now, I'm not saying that this is as medically sound, but what I am saying is that AI is causing a disruption. It's changing the way in which certain sectors work. And it will also change the way in which universities and campus areas also work. One field where we see AI is, of course, within autonomous driving. This is a very exciting area. Now, here, what I want to point out is that we have to also remember that AI used correctly is used as a complement. So there's a reason why we don't drive when we're too young. Perhaps we should consider whether we should drive if we reach a certain age. We shouldn't certainly drive if we've had too much alcohol to drink, and that's because we do not have the cognitive abilities with our own human brain to handle the vast amount of information. But here, an AI can compensate for where we humans falter. And we're now seeing more and more applications of AI that are coming into areas that we haven't really predicted. So if you look at my screen, what you see is pictures, and the description of the pictures that you see here are actually being generated automatically. So you have an AI looking at the picture, understanding the picture, and writing, for example, that there's a man in a black shirt playing guitar. Or if you look at the last picture, a boy is doing a backflip on a wakeboard. This is actually wrong. I believe that there's somebody jumping on a trampoline near a beach. So AI isn't perfect, but it gives you an idea of where AI is making progress. And we also see AI coming into fields where there's a lot of creativity. And I think we've seen examples where, for example, black and white images can be colorized.
We can sketch, like if you look here at the handbag is being drawn by a human, but it's being colored by an AI to look as realistic as possible. And we see many sectors coming into AI in a whole new way. So for example, this is a startup started out of the Stockholm region that scans your feet and then gives you recommendations of shoes. Now, what's interesting here is that this startup now has massive amounts of data about Swedish feet, which means it has a data set that is useful for another sector. And here, particularly when we're talking about Akademiska Hus and their digitalization journey, one thing to remember is that the more we collect data, the more relevant that data could be for other areas. So for example, it's only natural that an actor like Akademiska Hus or even other actors who are now collecting lots of data start to maybe explore other sectors where AI could be useful and their business models start to change. And finally, one thing that I want to say about AI that makes AI so special is that AI really helps us to avoid this step of having to program everything. So here you see a robot who is basically learning how to flip a pancake. And why is this important? It basically means that AI is starting to empower organizations to make developments on their own. They don't have to employ an army of programmers anymore. But with the help of AI as a tool, organizations can, for example, in this case, learn how to do automation, which otherwise would be a very expensive thing to do. It's a toy example that I'm showing you with the pancake flipping, but you can imagine how this kind of technology can really transform industry. And AI is a very broad field. It ranges from robots to machine learning to natural language processing, and it's here to stay. And what we'll definitely see is that AI will also impact very much the humanities and the social sciences. It is not only a technical field. And just to take you through a little history of AI, there's been AI around for a really long time. Sometimes I think we're inclined to think that it's hyped at the moment, and to some extent that's true. But let's remember that AI is actually, well, it's more than 100 years old. And we've seen progress in AI in kind of different spurts. For those of us who remember in the 90s, I was one who was born way back in the 1900s. You might remember, for example, when Garry Kasparov lost in chess. This is a classic AI type of technology. Now we have AI, which is based on machine learning. And I just want to put this picture up, and I don't want to get too technical, but for me, I find this an amazing kind of idea. But these types of AI systems, they work on a lot of data. And in this particular AI, what we're teaching the AI to do is recognize faces. And I think we've all seen those kinds of applications. What's really exciting is that if you open up the AI and you take a look and say, well, how did the AI solve the problem? You can actually see the steps that the AI takes to solve a problem. So in the beginning, so what we call this, the first layer, the first step of its learning, the AI starts to learn that a face maybe has differences between light edges and dark edges. Then if you go further in the learning of the AI starts to learn that there's structure, like for example, eyes are above noses, noses are above mouths. And finally, an AI starts to learn a face. And why am I telling you this? I'm telling you this because a lot of organizations today sit on a lot of data, but they don't know what's interesting in their data. And this is where AI can help, that you can plug your data into an AI, and an AI can tell you how to solve the problem. And this is where we get that beautiful kind of synergy between human and machine. There are also some scary parts of AI that we're starting to witness now, where we're not only using AI to analyze data, but we're using AI to generate data. Many of us maybe have heard of the concept of deep fakes. This is when we create, for example, very easily a representation of something that's not real, but looks realistic.
This is an example of how an AI learned from YouTube videos how faces move when they talk. And then it took this model and put it on top of, in this case, Mona Lisa, who's never talked, and gives you an idea of how it can make it look realistic. And we see deepfakes being used maliciously. But what I want to say here is that AI is developing very rapidly. And not only can you use AI to analyze your data, but you can also use AI to generate new data. And this is actually quite powerful and can be used not only for deep fakes, but actually can be used for very good applications. For example, medical applications like how you can do protein folding or how you can do drug discovery or other types of applications where you want to generate situations that you might not have data for. Now, Sweden is really working quite hard to build its AI ecosystem, and there are a couple of actors that I think everyone should be aware of. First of all, there is many, many sort of investments going into fundamental research, and Örebro University is very active in trying to be part of these investments as a research sort of actor in the society. The investments done by the Knut and Alice Wallenberg Foundation is one of them, where there's, you know, in the order of billions of Swedish crowns going into fundamental research. But we also have government initiatives like AI Competence for Sweden that tries to help in lifelong learning. And if anyone who is listening here is curious about AI, have a look at AI Competence for Sweden. You see all the universities who are offering courses for professionals like yourselves. And then there is AI Sweden, who is helping with the implementation of AI. And I believe Akademiska Hus is actually one of these partners in AI Sweden, which is, I think, a fantastic way to show how forward thinking the organization is. So there is an ecosystem out there that you can take part of and is trying to really get Sweden in the AI landscape internationally. And it's going to be very exciting to see what happens in the next few years. And finally, just to conclude the last part of my my presentation, I just want to give a little bit of an insight into how we've been working, particularly with Akademiska Hus, on how you can add AI to the concept of digital twins. And Amir, I believe, will tell you much more about digital twins and how they work. I just want to give you an insight about, you know, how you can add a layer of AI to the digital twin. And this has been done under the auspices or under the umbrella of a larger project done together with Örebro University and Akademiska Hus called Örebro Campus Lab, where really one opened up the entire campus as this enormous test bed and gave us together the possibility to look at how we can try different ways, not only for digitalization, but also for pedagogics and so on. And here in the campus lab, we had a digital twin project, but we also tried to see whether or not we could add AI to the digital twin project. And what we did was that we, if you see in this image or in this video that I'm showing you, we installed cameras or sensors where we could follow the movements of people, but give them a representation with these kind of green boxes. We could also track and understand behaviors of our students in this environment to see typical trajectories. And this was all enabled by a massive amount of sensor data that has been collected and also shared with researchers. So we have an implementation project that also allows us to do research and development. And it's been very exciting to look at this combination of AI and digital twins, as we see that AI can add a lot to the digital twin. It allows us to go forward in time, so it allows us to do prediction. It allows us to go back in time and summarize data. But as I showed you in the video, it also allows us to add a layer of privacy. So we can actually be more tuned to privacy integrity with the help of AI. Because if we recognize that there's a person, we can, for example, remove the identity of the person before it ever is shown on a screen.
We can also use the AI tool together with the digital twin to analyze before and after situations. So we make a change on campus, we look at the data and see what the data is telling us and see whether or not the data supports our hypothesis. Like if we add lighting in this particular area, people will feel safer and therefore follow that path, as an example. And with the help of AI, we can also broaden the digital twin. So it's not just about energy effectiveness or you know, looking at how ventilation in the building can feel well, but we can also look at how people can thrive in the campus environment. And this is something that's so important for university and university environments. So we are just on the sort of cusp of working together with this project, but already we've seen a lot of potential with AI. So I hope I've given you some view about what AI can do. And thank you very much for listening. And thanks for your attention. Today, I'm going to talk about our project that we have initiated at Cal Poly. And that's exactly what you described. And using a digital twin or campus as a living lab to be a test for multiple applications that can be used within campuses, other areas, and other smart communities and cities. So very similar to Professor Lutfi's approach of looking at digital twin within campuses as essentially a testing ground for some of these ideas, we have the same approach at Cal Poly. So I would be happy to talk briefly about it. If you agree, I can share my screen. Absolutely, yes. Okay, so I'm gonna have a very brief presentation about what has been our approach at Cal Poly through Digital Twin. And I'm gonna leave most of the time for Q&A, and hopefully we have a conversation about that and maybe comparing approaches between Sweden and what we're trying to do at Cal Poly. So our project started relatively recently last summer as part of projects that Cal Poly defined as its strategic growth initiatives projects, and investing on a set of projects that can define the near future focus of Cal Poly as an institution for research and education. So this project was funded and has been initiated to develop a prototype of a digital twin and a proof of concept for part of campus. So as you have seen in Professor Lutfi's presentation, a digital twin is essentially a virtual representation that serves as a real-time digital counterpart of a physical object or a physical environment, and that can give us more insight about how that physical environment operates, and also give us some possibility of predicting also some of those activities and behavior. But our approach at Cal Poly about why we thought this project worth investing and further research on was started with the educational benefit that we saw in this project. We believe that one of the main missions of universities is to train future workforce, and data science, AI, smart city projects will exponentially grow in the future. And as an institution, we are obligated to train that workforce.
So we see a digital twin within campus as a essentially a work in progress lab. It's not about coming up with a project to solve a certain specific problems and finish it. The idea is to integrate this project to various classes in different colleges, from engineering to construction management, architecture, planning, even philosophy and ethics and liberal art colleges. So the essence of this project is creating an interdisciplinary collaboration within Cal Poly to train future workforce for technologies such as data science, AI, smart campuses, and smart cities. But we can also gain some institutional benefits, such as along the way with testing some of these application, we can solve some of real problems that we have at Cal Poly, and also breaking some silos across units. Because the idea is that these interdisciplinary collaboration will create communication between different units, which first of all help us to optimize the infrastructure and creating one set of data that can be used with various units and various applications that can be gained from that same infrastructure. And the data can be one of those important infrastructure that can be shared. And Professor Lutfi talked about the importance of data and the importance of sharing data. But more than that, it's also very important that we make that decision-making process or the use of digital twin transparent. So digital twin, because it's 3D and it's virtually visible, it really helps the decision-making process to be more tangible for everyone, and that if that software gets shared across campus and within the campus community, it will help the transparency of that decision making. A third category of benefits that we see this digital twin project will bring to our society is that we can start collaborating with some industry partners to test some of our products or their products within the campus. And then universities, because of their nature of experiments, they can learn lessons from those experiments and then apply it in a real world project. So the title of our project was essentially a smart campus as a testing ground for smart communities. And we see digital twin as a tool for achieving that goal. So here I'm gonna show you a brief video of one of the prototypes that we produced for a digital twin, and that show you how, what we mean of 3D representation of a building at Cal Poly, and showing the real-time data. These data that you see are essentially RFID tags that students carry, and our sensor will collect that, and the goal was to collect student movement on campus. And the goal was, we started this project early on in the pandemic, and the goal was to know how many students are within each room and whether they are reaching the capacity of that room, considering the social distancing factor. But there, something that I want to point out here is that, as you can see, these each of these dots represent one RFID tag that students carry. But we make a decision of how to collect student movement, considering the privacy of the users. When we were in the process of making decision of how to collect that data of student movement, there were different options, such as using cameras or apps that can be installed in the phones.
or other sensors, but we thought the RFID tags would have been easier to protect the identity and the issue of even the exact location of the person wasn't captured, but just whether they are in a specific room or not. We can talk about the more about the importance of data privacy and ethics, maybe in the Q&A. But just to finalize my talk, I want to point out some of our guiding principles in developing a digital twin. I'm borrowing these principles from another strategic research initiative that I'm also part of, the data science one at Cal Poly, and that's essentially data for all and data for good. And the idea is that the campus is rich with very valuable data, and that data can be used in different classes with different projects and solve very interesting problems. So first of all, we have to make sure that we're collecting data and the right type of data in the right way. But at the same time, thinking about how we can share that data with a larger community, with faculties and with students, to let them solve the problems that we may not even think and define at the moment. Because data is the raw material that different groups, different researchers can use it for different applications. So if we make that availability of data and transparency one of the main missions of the universities, we will create an ecosystem that supports research and supports innovation. The other principle is data for good, and we have to make sure that what we're producing or whatever is the goal of that project or that application within the digital twin or other AI application will actually benefit large public. We have to make sure that it supports data-driven decision-making. And there is a huge discussion right now in our student institution about data ethics, like what should be considered even before conceptualizing a project, a digital project, technology, including digital twin, to make sure that we're respecting the privacy of the users, the bias within the algorithm, the security of the information, and many other ethical considerations before even developing that project. And I'm again glad to talk about these more in the Q&A session, but I just want to end of my presentation with just highlighting what I just mentioned, is that our approach at Cal Poly is that we look at digital twin as a learning opportunity and a teaching opportunity, and we're trying to do our best to integrate it with multiple classes and teaching curriculums, so that this project can last beyond just one specific team of researchers or groups and become essentially a living lab that continue in the future. Thank you so much. Jo, IQ Samhällsbyggnad är ju en medlemsorganisation, och det är ju vår gemensamma kunskapsnod för forskning, innovation och kvalitetsfrågor. Och medlemmar är ju akademi, det är branschorganisationer, det är företag, det är kommuner, Science Park. Så vi är hela samhällsbyggnadssektorn samlade. Och varför står jag då och pratar om forsknings- och innovationsproppen? Det är för att vi har samlat hela sektorn för ett inspel inför att den skulle skrivas. Och den kom ju precis innan jul, men förra veckan så fattade riksdagen beslut om forskning- och innovationsproppen.
Så jag tänkte prata lite om det. Jag tänkte också berätta vad som är på gång som relaterar till samhällsbyggnadssektorn, särskilt kopplat då till digitalisering och innovation. Och sen så tänkte jag avsluta med att säga att ja, vi behöver kunskapsutveckling hela tiden, men vi måste ju också se till att den får en praktisk tillämpning. Men forskning och innovationsproppen fattade ju riksdagen då beslut om förra veckan. Och det är en kraftig ökning av forskningsmedel och innovationspengar. Det är alltså statliga pengarna in i systemet, vilket är otroligt värdefullt. Totalt sett under de här fyra åren det avser med start 2021, det vill säga nu, så är det 13,6 miljarder drygt. Och det intressanta här, det är ju att redan i år så är ökningen 3,4 miljarder. Och det vet alla som har jobbat med att få igång saker, att här ska man alltså vara en kort startsträcka för att få igång aktiviteterna. För våran del så är det intressant att titta på den här forsknings- och innovationspropositionen. För det vi anger ju lite grann ambitionerna och sättet att tänka och skärningar och perspektiv från regeringens sida. Och då i fokus är fem samhällsutmaningar. Klimat och miljö, hälsa och välfärd, digitalisering, kompetensförsörjning och arbetsliv och demokratiskt och starkt samhälle. Och då ser vi ju att det är en skärning som utgår från samhället och inte kanske från ett traditionellt sektorstänk eller branschspecifikt. Och det, vart jag lyfter det särskilt, är ju för att här kommer vi som jobbar med de här frågorna få tänka lite annorlunda framöver. För det kanske inte är så att vi känner igen oss alltid i att det är närmast. Digitalisering självklart, men vi kommer också förstås jobba med klimatfrågor och miljöperspektiven, givetvis kompetensförsörjning. Men där så kanske det inte är helt givet att man letar just efter, passar det jag vill göra och de samarbetspartner jag har in i det här systemet. Men då får vi tänka lite annorlunda. Och i propositionen så är det ju också så att man lyfter ett antal områden som då blir viktiga för fram de här fyra åren. Men det är nu man delar ut uppdragen som är kopplade till det här. Så att det här är liksom samtidigt att börja gälla nu och det är den här kraftiga ökningen, så gäller det liksom att få de som ska hjälpa till att få ut de här medlen i systemet att hinna med i det här. Och det är forskningsfinansiärerna som ni många av er känner till. Och därför blir det, tror jag, jätteviktigt nu att vi alla som finns i systemet är lite på tå och ser efter vad är det som är på gång och att det går fort. Och det är också en jättestor möjlighet. Så under 2021 så finns det alltså förväntan på att saker och ting ska starta, men sen ska det här löpa på under fram till 2024 som är den här perioden. Och nu så tänkte jag lyfta några saker som just kopplar till dagens tema då. Då har regeringen gått ut med att en innovationssatsning för att leda den digitala strukturomvandlingen. Det här är en satsning på, som ni ser, 276 miljoner. Det är Vinnova som tar lead, men det är flera myndigheter med i det här arbetet. Och det är bland annat Vetenskapsrådet, PTS och DIGG. Och det handlar om forskning, innovation och kompetensförsörjning. Och även testbäddar, men också med fokus på avancerad digitala teknologier och kompetensområden och affärsmodeller. Så det här tror jag är någonting att verkligen ha ögonen på och vara med och försöka titta vad man kan bidra med i den här skärningen. Det andra är nyttiggörande och kommersialisering av innovation. Fokus på innovationsupphandling. Och det här är särskilt intressant om man är en offentlig aktör eller jobbar i den offentliga sfären. För innovationsupphandling är ett jätteviktigt och intressant styrmedel för att få till innovation.
Och här jobbar Vinnova och Upphandlingsmyndigheten tillsammans. Och det kommer att finnas pengar de här 4 åren för satsningar som jag verkligen vill tipsa om. Sen i propositionen, och det pratar vi jättemycket om på hemmaplan och i alla kontakter vi har med aktörerna, om internationalisering. Och där går ju också EU in i en ny programperiod. Och det innebär bland annat att man pekar ut Horisont Europa och satsningarna där. Och det finns ju flera olika andra också satsningar som görs inom Europa nu, med också koppling till covid-situationen och omställningen. Och det här är ett jättestarkt fokus på att vi aktörer allihopa ska vara med i de här samarbetena, för att det är viktigt att Sverige är där och också viktigt för företag och organisationer att vara med. Och sen så är det ju så att ska det här liksom, det här måste ju fungera i hela systemet om vi ska få. Vi får en kunskapsutveckling, men vi måste också se till att regelverk och standardisering matchar mot det här. Att det finns ett funktionstänk, att det främjar innovation och att verkligen den senaste kunskapen kommer till praktisk användning. Och här har IQ Samhällsbyggnad då blivit plattformen för aktörerna i samhällsbyggnadssektorn att samla sig för att jobba med de här frågorna under samhällsbyggnadens regelforum. Det här är något vi håller på att bygga upp nu. Och just nu så är fokus på möjligheternas byggregler och de förändringar som sker där i och med att allmänna råden ska tas bort. Och här finns det också kopplingar till att möjliggöra att vi får förutsättningar för att jobba med innovation kopplat till den praktiska vardagen i byggreglerna. Och sen det tredje området jag gärna vill lyfta då, det är ju verkligen att få till att de här innovationsprojekten, forskningssatsningarna som görs, att de kommer till en bred användning. Det är ju väldigt centralt om vi inte ska fastna och bara förflytta fronten och sen är liksom hela sektorn kvar. Nu finns det så otroligt mycket spännande. Vi har ju hört det här förut idag, så att jag är inte orolig egentligen. Men så vi behöver sprida, skala upp och använda det hela. Och vi har ju ett strategiskt innovationsprogram, Smart Built Environment, som har fokus på den bebyggda miljön och digitalisering. Det har vi jobbat med. Vi har 6-årsutvärdering nu. Vi hoppas på att få jobba lika länge till. Pågår otroligt många innovationsprojekt. Jag vill lyfta 2 områden nu för att visa just på vikten av att ta nästa steg. Det ena är Co-class. Det är alltså klassificeringssystem för bebyggd miljö. Det är ISO-standarder och det kommer att förvaltas av Svensk Byggtjänst. Det är 100-tals aktörer som har varit med i utvecklingen av det här. Men nu kommer vi till implementeringsskedet. Det andra exemplet är nationella riktlinjer. Det är livscykelinformation för bebyggd miljö. Det är en portal där vi samlar allting för att kunna jobba med informationsleveranser. Det handlar om verktyg, mallar, olika former av... Ja, det kan vara andra saker också som får plats i det här systemet, som handböcker också och standarder även. Nu blir det här en plattform. Det här lanseras i år och föreningen BIM Alliance kommer att bli den som förvaltar det här. Men här är det jätteviktigt att vi får till implementeringen och offentliga byggherrar har en särskilt viktig roll här, skulle jag vilja säga. Och sen vill jag nämna också testbädden uppkopplad byggplats. Det är ju en väldigt spännande testbäddar som sker under den portalen. Med bland annat sensorer, pratade om de tidigare föredragshållarna här. Som jag tipsar er att gå in på den webbsidan och titta på resultaten. För det finns mycket att ta till när det gäller digitalisering och bygg. Och sist vill jag avsluta med att lyfta någonting som vi jobbar tillsammans med alla aktörerna
och medlemmarna i IQ-samhällsbyggnad nu kring det ledarskapet. Ska vi få det här att hända, då behöver vi ett bra ledarskap i det här. Och ett ledarskap som handlar om vad jag gör, men också vad mitt team gör och också organisationen gör. Så ett ledarskap i alla dess dimensioner. Och det tror jag blir jättecentralt framöver för att vi verkligen ska dra nytta av den digitalisering och AI som vi jobbar med. Och det är ju riktigt spännande, den här utvecklingen. Så den ska både fortgå och användas.